Välkommen till min YouTube-video. Och idag har jag gjort doktorn och gjort massa bla bla bla. Men det är inte det vi ska prata idag. Idag ska vi faktiskt prata om... Idag ska vi faktiskt prata om Lego. Och nu tänker ni säkert, vem leker med Lego i den här rummen? Det gör jag. Men i alla fall, vi ska i alla fall bygga lite Lego. För jag har inte gjort det, så jag tänkte att jag skulle starta med mina Lego-videos så här om dagen. Jag har ganska mycket Lego-hår, Lego... Peruker och sånt där. Och Lego huvuden och sånt. Och djur. Det är ganska mycket av allting. Ja, men jag har massa grejer i alla fall. Här har jag några gubbar som jag har mixat ihop själv. Va? Här har jag några gubbar som jag har mixat ihop själva. Så här ser en ut och så här ser en annan ut. Okej, vi lägger dem här. Sen har vi två andra som är likadan. Den här ser ut så här. Och den här ser ut så där. Ja, men i alla fall. Vi har ganska så mycket grejer. Jag har ganska så mycket grejer. Men nu är det här... huset som vi på skapar. Men vi kan börja med då att fixa de här där de ska stå. Det kan vi börja med. Okej. Men nu ska vi i alla fall ta superhjältarna. Så vi har visat tjuvarna nu, och nu ska vi ta superhjältarna. Ja, jag håller på med någonting. Här är den första. Det är ganska ljust, men ni kanske inte kan. Och välkommen till en ny video här på min kanal. Like, kommentera och skrapa subscribe. Ja, det här är den andra. Jag har, det kanske inte fungerar upp så bra nu, men i alla fall. Oj, den här sitter fel. Det här är en... Ni kan väl lyssna det här. Nej, va? Ja. Och det här är sista. Vi lägger alla gubbar åt sidan. Och ja, börja bygga istället. Då ska vi ha den klar. Jag lägger den här. Och sen har vi alla deras outfits. Den första outfiten. Det här är den andra outfiten. Det här är den tredje outfiten, och sen har vi det sista här. Så nu är det dags för oss att göra lite outfits. Så vi lägger bort gubbarna just nu, så vi ska skapa lite mer gubbar och sen har vi en liten morot, en liten berg, en liten macka eller vad. Och jag har tre djur här. En liten bebis. Häst, alltså en litet föl har vi här.
Och sen har vi en liten delfin. Och sen har vi en liten, en jättestor häst. En större häst. Så. Och sen, förlåt mig, så, och sen, det var inte meningen, men jag råkade säga att jag skulle vara fel, men det här är min häst, och den här bilen kommer nog inte bli så långt för att det skulle bli ut och möta någon ifrån. Om ni inte vet så finns det en app som heter Mamio. Jag skulle gå ut och möta någon därifrån. En vin. Det kvarteret. Och jag vet inte. Jag måste kolla sen om den personen är ute. För jag vet om det. I alla fall. Nu börjar vi bygga. Sen låter det ett hem för jag kommer att kolla på Nickelodeon och sånt. Och förresten, kommentera ner i kommentarsfältet om ni har sett det. Om ni har Nickelodeon. Eller om ni har kollat på YouTube på Disney Channel. Det vill jag gärna veta, så kommentera det. Då är det kommentarsfältet. Ja, men jag får kommentera det, för jag vill gärna veta om jag har det eller inte. Har det? Det blir bara en massa bortbanan. Det är ganska svårt, men det är faktiskt svårt. Men sluta så här nu, ja. Men det är så himla svårt, så. Sen går vi upp taken här. Faktum är att vi har en liten brun häst. Också lite brun. Men senare. Imorgon ska jag göra så. Imorgon ska vi åka den till Hästahammar. Så. Jag vet vad jag ska göra. Vi ska lägga... Titta vad snabbt han springer. Han bör garantera 10 000 steg om dagen. Är det någon som hittar på en klubb? Skojar du? Den där hunden ser inte alls ut som vi gör. Vi kommer att ha 10 000 steg på en dag. Okej. Nu är det en där killen tog några minuter, men jag tror att vi ska, det här kommer bli en kort video, för jag kan inte göra det här så mycket, så det här kommer inte bli så helt. Så jag tror att jag snart kommer att sluta den här, men innan det så... Jag kommer nog göra långa videos när jag inte har lovat någonting.
Men nu, just nu så har jag lovat den där personen att det ska komma just den tiden. Om han, jag tror att den personen, men jag tror att det är dags. Den här vloggen är slut nu. Förlåt för det, men det den här killen skulle träffa. Så bye! Kommentera den nere om ni gillar Disney. Eller kolla på Nickelodeon eller något sånt. För det vill jag gärna veta. Och sen äga. Skrapa in subscribe. Och den här ringklockan också. Bye!